Alla hjärtans dag den 14 februari. Allt är sig likt, som synes. Så även... ljudvolymerna. Vad vi kan konstatera här nu är att man har... på riktigt konstatera att man har varit inne på grannfastigheten och tagit ner alla träden. Alltså den fastigheten som inte anses stå nära. Man har ökat antalet bergborrar. Och sist men inte minst. Igår kväll kom beskedet som vi väntat på i 5 år. Stockholms stad erkänner att det går inte att bygga lagligt här. Man har förtalat... oss som har jobbat med den här frågan i snart 5 års tid. Baktalat att vi stått för desinformation och liknande. Allt vad det gäller hur byggnationen skulle gå till, hur många kvadratmeter barnen förlorar, hur ljudvolymer blir, hur miljöaspekten blir. Inte minst stadens tjänstemän och skolans ledning gått ut i media och baktalat de boende och föräldrar till elever på skolan. Nu kom beskedet. Stockholms stad erkänner att man kan inte bygga lagligt. Det går inte. Bullernivåerna är alldeles för höga. Just nu är utomhusvolymen här klockan 7 på morgonen. Någonstans mellan 85 och 90 decibel. Vi kommer alldeles snart också filma här när bergsborgarna drar igång. Då ska vi se om vi närmar oss 100 decibels nivån. Här har vi ett annat intressant exempel. Man har alltså tagit sig in på, säkerligen med tillstånd och liknande här på grannfastigheten, alltså Östermalmsgatans 23s bakgård. Och man har omöjliggjort dem att de som bor där kan använda sina parkeringsplatser. Och nu står killarna här och gnäller att bilen inte är flyttad. Han har ingen annanstans att ta vägen. Därför man har tagit hans parkeringsplats. Killen som går in där, han har motorsåg i handen. Och ska troligtvis ta de sista träden. Som tidigare har inringat skolgården här. Alltså, lite breaking news. Stockholms stad erkänner efter 5 år att det går inte bygga lagligt här. Man har förnekat, men nu erkänner man till slut.